Hej på Innan vi hoppar in i videon så ska jag bara säga att det du ska titta på just nu är ett klipp från min reaktionspodcast som också släpps på den här YouTube-kanalen. Det är pretty straightforward. det är en podcast, eller vodcast, där jag reagerar på olika saker. Skulle du vilja säga podcasten i sin helhet så finns det länkar i beskrivningen nedanför tillsammans med de andra utklippta delarna från samma avsnitt. Så att du kan bestämma om du vill se allt på en gång eller om du vill dela upp det och se det i flera bitar. Jag hoppas du ska tycka det är roligt. Okej, okay, låt oss börja titta. 20 Smart Designs, Every City Needs To Have, ASAP. Vi ska titta på lite smart design tänkte jag. Man uppskattar ju ändå genomtänkt smart design. Det här är liksom så här: klyftig design. <laughs> klyftig är ett roligt ord. Varför är det klyftig när det är smart? Är det klyftor? Jag vet inte. Skit samma. track, fart. Så vi får väl säga hur smart design detta är. Det är inte alla gånger det är så jävla smart design i sådana här listor. Vi får väl säga. Jag är otroligt skeptisk varje gång men ibland så blir man fan blown away av hur smarta folk är. Okay. Vi får väl kolla. Vi börjar med en Composter för Dog Poop. Hur... Uh... Här är jag inte riktigt med. Är tanken att du ska... Hur... Du plockar ju upp din plastpåse. Hur blir det... Ska... Tänker om de att jag ska tömma plastpåsen ner här? Tycker de alltså att jag ska ta en plastpåse, plocka upp Ednas bajs, knyta ihop på den, bära med mig den hit, öppna här och sen öppna upp påsen igen och tömma ut det. Rakt ner i ett hål, bara fullt med hundbajs. Åh, ah, att ah, Tveksam är jag. Du kommer ju inte kunna få hunden att skita ner i hålet, det är ju totalt omöjligt. Så hur får du skiten ner i hålet? Jag fattar, det är väl bra att det blir kompostages, men tänk och öppna den där. Tänk och öppna det jävla hålet, bara fullt med hundbajs. Tänk er den doften som är under det locket! That is terrible! Och så sagt, du kan ju inte kasta ner påsen där, för då blir det inte kompost, då är det, det är bara en hög med påsar. Förstår inte riktigt, det finns liksom ingen förklaring heller. MoonDago at Reddit, okej. Okay. Det finns ju ingen förklaring som liksom, hur är tanken? Jag är inte mig <laughs> Jag tänker inte hålla på och leka runt med den bajs och hålla på och plocka upp och knyta påse, knyta upp och och tömma ut det. det. kommer få bajs på mig, det vill jag inte ha. Man har trampat i sin beskärda del av hundbajs, man vill inte hålla på och leka med det med fingrarna. Nej, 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 det finns inte. Eller, finns det liksom någon skop? Jag förstår inte riktigt. Det är lite, den är, den är inte solklar för mig. Jag vet inte, det är kanske någon som vet hur den här jäveln funkar, men jag förstår mig inte på det. Det var också det jag sa. Det är såhär, man bara, det här är nummer ett på listan och det är redan en rätt dum design. och det är en design jag inte förstår. Kanske om jag hade förstått det plastpåseproblemet, hur kommer man runt plastpåseproblemet? Menar ni att ni ska plocka upp hundbajs i typ en papppåse? Det kan jag göra. Det kommer gå igenom den påsen, jag vill inte ha det på händerna. Jag vill inte ha det på händerna. Det är illa nu när man plockar dem i en påse för man känner doften och det är... Pff. Sometimes! Jag har en liten kropp men det är fan en stor doft som kommer ut. <laughs> det säger jag. Okej, vi ska med vidare. Jag tror den här har jag nu tittat på i någon gammal reaction video på kanalen. Det är såhär led light traffic light så att när det liksom slår om så lyser hela jävla pinnen. Det är ändå, det här är ju bättre än grejen Det här är ändå smart för alltså, om det är det är vissa gånger man typ inte ser vad det är, för det är, lys, det är så jävla ljust så man bara typ, vad är det, är det? Är det rött? Är det grönt? Är det gult? Jag vet inte, jag vågar inte röra mig. Jag tänker så här grejer i trafiken, det kan aldrig bli för tydligt, tänker jag. Så det är väl ändå en bra grej. Oj, vad har vi här? Bicycle Escalator. To help cyclists go up steep hills. Escalator, vadå? Escalator? Är det den här, är det det här vi pratar om? Är det här en Escalator? Det där är bara någon konstig pinne, vad är det? Eller vad, jag fattar inte. <laughs> så att man alltså, men hur, eh, då lopar de här runt? Jag fattar, den här pinnen eller vad fan det här är för någonting, åker ju upp härifrån. Den dras ju upp mekaniskt så att du sätter ju foten på och sen så håller du emot och så puttar den liksom upp dig. Men det känns ju lite... Knauset, eller? Känns som du borde få obalans som fan. Och som sagt, för det andra, vadå, åker de in på slutet och kommer tillbaka? Eller vad vadå, jag ser bara, där är ju inga andra sådana pinnar här, så hur länge måste man vänta för att få åka upp? Jag förstår tanken, för det är fan jobbet att cykla upp på backar, det är ett helvete, man hatar sitt liv. Är backen brant nu så måste man ju hoppa av och leda cykeln upp. Så är den aspekten, absolut. Men samtidigt, i det hela världen? Behöver vi sådana här saker? Behövs det här? Det finns ju bättre saker att lägga pengar på. Eller? Är det här något man verkligen behöver? Jag vet inte vad en sån här kan kosta, en sån här Bicycle elevator. Men det är säkert inte billigt. Och då känner jag så här de pengarna kan användas till bättre saker. Det är ju verkligen ett i att det är jobbet att cykla upp från backen Så att, ja Som sagt, än så länge, inga mindblowing uppfinningar. Men vi får fortsätta, vi får fortsätta skåla jag får fortfarande hopp. Det här har vi ju i Sverige, det är trashcan with a bottle rack. Det är så att samla samlar ihop, man kan stoppa sina borkar så att någon kan komma och plocka dem och panta dem. Istället för att man kastar dem i soptunnan. Det är bra! Det är, det är första riktiga bra idén här. Recycling is some good shit, kids! Recycling is some good shit! Så finns det en sånt här rack, eller i Sverige ser de inte ut här. I Sverige brukar det vara som en, man staplar sina borkar i något liksom rör på sidan av soptunnan. Och om det finns en sån, stoppa din i där istället. Eller stoppa, jag brukar ställa över på soptunnan om inget annat. För att man vet ju att någon kommer komma och ta den relativt snabbt. Så att... det är bättre än att kasta dem. Ja, oh, visst. Men det är Hör, nej, det är inte revolutionerande design! Det här är bara så, ja de har tryckt någon jävla, någon som har brutit benet, någon gammal människa och någon gravid. Jag fattar, det är sån här priority seating. Men vi har ju skyltar för dig också. Det, här, det är inte som att någon kommer titta på, man tittar ju inte på vad det är för print på stolen man, ser, man sätter, man sig bara. Så om det är för att göra det tydligare, det vet det fan om du gör. Det är nästan bättre med att bara en stor jävla skylt, så en neonguru som bara skriker dig i ansiktet. Det här är ju så åh oh, det här önskar jag vi hade i Sverige också, man bara, det är inte så jävla briljant! Jag är besviken. Okej, okay. blow my mind nu då. Det här är ju ändå bättre, Benches that can turn into tables. Det är ju bänkar där du kan ta ryggstöd så fäller du ner dem så blir det ett bord så då kan du sitta där och jobba så kanske jag välja om jag vill luta mig bak eller om jag vill sitta och luta mig fram. Det här är ändå såhär rätt smart design, för det är, antagligen så är det ju bara någon sån här liten justeringsgrej som ska till och så kan man göra det här så har den två funktioner helt plötsligt. That's the shit I'm talking about! Små lösningar som gör stor skillnad. That's the shit I want! Inte det här! Det här är fucking stupid! <laughs> Nej, jag också! Vad är det? Ja, duck ramp! Behöver man det? Behöver vi duck ramps? Visst är det vi just för ankorna som kan ta sig upp och ner i för sig. Men kan inte an ankor kan väl ändå flaxa upp här? Eller kan de inte det? De måste väl ändå kunna typ hoppa? De kanske inte kan flyga? Då kan de det? Kan ankor flyga? Jag har aldrig reflekterat om andra ankor flyger. Det kanske de inte gör. Men även om de inte flyger, de kan ju hoppa upp härifrån. Eller? Kanske inte från vattnet i för sig. De måste komma tillbaka upp, det är sant. Jag tror inte de kan flyga direkt från vattnet, de behöver ju liksom hoppa upp i luften för att sen flyga iväg. Okej, okay, det kanske är vettigt med en duck-ramp <laughs> Jag tänker efter, jag vet inte. Jag har aldrig sett det någonstans. Jag menar, Onkas runt om i världen har löst det ändå utan duck ramps. Men absolut, <laughs> det är väl bra eller något. Det här har jag reagerat på tidigare också, att man har sånt här pensionärskort eller att man är liksom, jag behöver mer tid att gå över övergångsstället. Då kan man blippa sitt sånt kort och så kommer det de, de, gröna gubben lysa längre. Det är nog bra. Allt med är sån specialanpassningar och sånt, det är fan, det är ändå vettigt. Men sen finns det säkert anledning till varför man inte kan implementera det här överallt, för det kommer ju, det fuckar ju lite med trafiken. Jag menar, flödet i trafiken, jag antar att alla trafiken trafikhuset är kalibrerade på något sätt så att det ska liksom bli ett så bra flow som möjligt på trafik. Och då måste man räkna om allt det för att kunna ta höjd för sådana här saker för då blir det osynk mellan de olika trafikhusen och bla bla bla. Så jag antar att det är därför det inte finns överallt. Men det är fortfarande en bra idé. Och här har vi fan något liknande. Det är en knapp man trycker på för att så här, signalera till bussar som kommer att STOPP! KÖR INTE IFRÅN MIG JAG SKA BARA KOMMA ÖVER ÖVERGÅNGSSTÄLLET SEN SKA JAG MED BUSSJÄVELN! För hur många gånger har man inte sett bussjäveln komma så står man så är det rött. För en. det är grönt ljus för bussen och rött för en själv. Och man bara, åh oh, nej. Fan nu kommer jag missa bussen på grund av det där ljuset. Och så missar man den precis. Så det här är ändå bra. Sen är frågan hur mycket, om, om man gör det här på vår enda busshållplats, då kommer bussen alltid komma för sent. För om den ska vänta på varenda jävel som ska över ett övergångsställe. Det går ju rätt mycket tid när man lägger ihop det över liksom en hel körsträcka. Men jag tänker man kanske skulle kunna ha det i sådana här korsningar där det är liksom rödljus fett länge. För på vissa ställen man trycker och så får man stå där i typ två minuter för att det, bara, det slår aldrig om. Där hade man kunnat ha det möjligtvis. Men jag förstår ju, det går ju inte riktigt att ha det på varenda en för det blir ju fan problematiskt. I stand to to hold on to while waiting for traffic lights. Ja, återigen, det är inte så här, det är inte mindblowing. <laughs> det är en pinne! Det är en pinne! Man kan ju annars hoppa av sin cykel, alltså så här, du kan ju jag menar, du kan ju sätta ner en fot på marken, eller bara hoppa fram och ställa dig och vänta på rödljus och sen hoppa på cykeln igen. Eller så kan du ju hålla i den här pinnen. Alltså jag vet inte. Den är i och för sig nära korsningen kanske, det kanske är farligt, jag vet inte. Men återigen, det är ju inte, det är ingen mindblowing uppfinning, det är ingen som ska ha nobelpriset direkt. <laughs> Alltså, en bänk med instruktioner för exercise you can do on it. Kom igen! Jag bara, här har du en bänk! Här har vi lite fresh air fitness som du kan syssla med medan du sitter här och väntar. Jag bara, Tänk om man skulle ställa sig på den här jävla bänken och göra squats att sätta sig och resa sig från bänken. Det är ju fucking stupid, det är inte det bänken är till för. Man bara, jag sitter här och väntar på bussen, jag vill inte hålla på med en massa air, Fresh air fitness just nu. Är jag Nergi Potentiellt. Men man vet ju att det är ingen som gör det här, det är ingen! Ingen ställer sig här och bara, nu ska jag göra det här när jag såhär, gör lite armhävningar mot den här saken. Vem skulle göra det? Det är inte därför man är där, det är en sak om det är Absolut. Men det är en fucking bänk! Jag vill sitta på mitt lazy ass och vänta på bussen, det är det jag vill göra Vänta vad? Woman only parking spaces in Germany. Okej. Okay. Jag försöker tänka nu varför kvinnor skulle vilja parkera själva. Jag förstår gravida, för att de ska slippa gå. Jag förstår ju gamla människor också, jag förstår handikappade, alltså handikapsplatser. Så jag förstår inte riktigt kvinnor dock. För att om tanken är såhär, okej okay, det är ett parkeringshus, det är obehagligt för kvinnor att vara själv i parkeringshus För det kan jag förstå, om man tycker att det är. Det finns mycket creeps som lurks, lurks around alltså. Men det finns ju ingenting som stoppar creepsen från att komma hit ändå tänker jag. Nästan tvärtom. Om jag ska leta någonstans, då är det ju här jag letar, tänker jag. Om jag är ett creep. Men förutom det, är jag ignorant nu? Är det någonting jag missar som är fucking uppenbart? Jag menar, kvinnor och män har ju samma typ av bilar, det är ju inte något som är skillnad där. Så varför skulle de vilja parkera med kvinnor only. Det måste ju vara hela creep-grejen eller? Tänker att det är massa jävla snusk som lurks around i, i mörkret. För det är det, där. där är mycket fucking creeps där ute. Så jävla mycket vidare. så det skulle ju inte förvåna mig om det är den anledningen. Men hur stoppar man viderna från att komma in här? Hade man kunnat stoppa dem så då är jag all for it. Så jag vet inte riktigt hur det hjälper, men ja, där är, det är ju och kamera övervakat. men det är ju väl vanliga Parkeringshus också tänker jag. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Inform mig om ni vet varför det är så här. Jag kanske missar någonting super obvious. Jag har en foot operated hand sanitizer on the street. Det känns som sånt här kommer vi komma mer av nu efter hela corona-grejen. Det finns ju redan handsprit all over the place men det känns som även när corona är slut. Och det är över, så kommer det här vara en grej. Folk kommer vara vant sig och vilja ha sin hand handsprit, folk kommer inte vilja ta på saker. För nu är de medvetna om att det finns fucking bakterier all over the place. Det känns som sånt här kommer det komma mycket, mycket mer av för att stoppa framtida utbrott av saker. Det är ändå för. Okej, okay. jag känner mig färdig med de här jävla dumma, jävla. <laughs> det skulle vara smart design, men det är fucking stupid design. Det var några enstaka bra grejer, men överlag så var det ju fan skit, som alltid.